Sådär, vi har inte på Överpackkanalen, jag och Robin, involverat våra följare så mycket. Men vi ska faktiskt göra det idag. För idag så ska en följare och gäst kollektivtrafik bestämma vår destination som jag och Robin ska åka till. Jag har inte gett någon gräns eller någonting, han får säga vart han vill i Stockholm och vi har ingen aning om vad det kommer att bli. Jag är här vid Odenplan och vi ska möta upp Robin. Okej, här någonstans borde Robin vara. Och där är han. Så Robin har tappat rösten lite, men nu ska vi ringa honom. Okej, nu ska vi ringa. Så du svarar. Hallå, vart ska vi åka? Vi ska åka till Knivsta kyrka. Var skulle vi åka, sa han? Vänta, vad sa han? Jag hörde inte. Säg igen så tittarna hör. Okej, vi ska ta oss till Knivsta kyrka. Okej, ni hörde inte så bra, men vart skulle vi åka någonstans? Knivsta kyrka. Okej då, Knivsta kyrka. Knivsta är ju mot Uppsala, så ska vi gå ner och kolla när Uppsala-tåget går? Ska vi göra det? Okej, nu ska vi gå ner och kolla när Uppsala-pendeln går. Så vi fick åka till, vad var det, Knivsta kyrka, men jag kollade och Uppsala tåget går om en halvtimme för jag hade missat det precis. Så vad jag tänker att vi gör är att vi tar Mälartåg istället. Så klockan är just nu 13.55 och det går ett tåg 14.11 in eller mot Uppsala, så den ska vi försöka hinna med. Okej, så vi ska inte ta pendeltåget utan vad ska vi åka? Mälartåget. Och det är ju det där med två våningar, men vi har ett litet problem. Tåget går om 16 minuter. Vi är inte på centralen och vi har inga biljetter. Så vi kommer behöva köpa biljetter på stationen. Och vi ser hur mycket det kostar och om vi ens hinner. Så okej, nu kommer vårt pendeltåg och det här kan bli riktigt tajt. Vi kommer komma till Stockholm City 14.00 och vårt tåg går 14.11 och på den tiden ska vi hinna till centralen, köpa biljetter och komma med tåget. Tror du vi hinner? Kanske, det låter lite tufft. Vi får springa. Så där och när ni har kollat på den här videon som vi gjorde via Onkes kollektivtrafik, så ni kan trycka på länken nere i beskrivningen och så kan ni åka och följa hans kanal. Han gör också nästan likadana videos som oss. Okej, nu sitter vi snart i Stockholm City och hur mycket kostar det att åka? 70 kronor med pendel, med Mälartåg, förlåt. Och ännu värre, tåget går från spår 16B, så det är ganska långt bort. Men det vi behöver göra är att springa upp till huvudterminalen, köpa i SL-biljettautomaten för appen strullar, och sen springa till 16B på 10 minuter. Så nu har vi kommit till Stockholm City. Klockan är 14.01. Vi ska nu skynda oss upp till tågstationen, sen köpa biljett och sen springa till tåget. Okej, hitåt. Upp mot centralstationen. Okej, det är väldigt mycket trappor. Men nu kommer vi i alla fall upp direkt in i centralen. Det skulle vi inte gjort om vi var på fel sida, vid blåa linjen. Okej, nu måste vi bara veta, vi ska åka Mälartåg 14.11. Nu måste vi veta på vilken biljett vi ska köpa. Okej, så nu har vi kommit upp mot centralstationen. Så, nu springer vi i den långa gången. Vi måste upp i huvudterminalen, köpa vår biljett. Det där är tåget de pratar om, det är vårt tåg. Det har redan kommit in. Vi ska gå om 6 minuter. Så, nu ska vi bara upp här och köpa vår biljett. Okej, det stod ingen biljettmaskin där.
Eller där borta brukar det alltid stå. Nu är de borta. Och där är vårt Mälartåg. Ja, vi får väl köpa i de här då. Här är det lite kul. Okej, tåget går om 7 minuter. Vi försöker nu köpa biljetter i appen här istället. Okej, nu provar vi igen. Det funkade inte förra gången. Så, nu kör vi. Så, klockan är 14.07. Tåg går om 4 minuter. 16B. Okej, det var jätteproblem att boka biljetter som ni såg. Men nu är vi på gång. 4 minuter. Okej, spår 12. Spår 16. Här, spår 16. 16B. Okej. Så, nu sitter vi i alla fall på Mälartåg emot Knivsta, men vi sitter i den tysta vagnen så vi kommer inte filma så mycket. Men vi är med i alla fall, och sen i Knivsta ska vi byta till UL-buss och ta oss ner mot Knivsta kyrkan. Så nu sitter vi då på ett Mälartåg som ska ta oss till Knivsta. Vi kommer bara stanna i Arlanda på den här resan, och resan skulle ta ungefär 28 minuter. På Mälartågen finns det både wifi, laddaruttag, bekväma säten, toalett. Så det var därför vi valde det här för pendeltåget. Robin satt och redigerade lite videos. Här passerade vi Karlberg. Och sen rörde vi oss ut från Stockholm ut på Norra stambanan för att sen passera Ulriksdal. Här började ju tåget gå upp i höga hastigheter upp mot 200 km i timmen. Och vi var faktiskt lite sena. Men sen när vi kom in mot Arlanda så blev vi tidiga helt plötsligt och behövde stå där i några minuter. Och sen så fortsatte vi vidare ut från Arlanda central. Och sen kom vi till slut fram till Knivsta. Sen ska vi då byta till en UL-buss, buss 180 tror jag det var, eller 103, till Knivsta kyrka. Men ja, vi vill ju inte ta pendeltåget för att vi skulle behöva vänta. Men nu när vi kommer till Knivsta så kommer vi behöva vänta i 20 minuter på vår buss till Knivsta kyrka. Så då kunde vi lika gärna ha tagit pendeltåget och inte behöva betala 140 kronor. Men det är kul att åka Mälartåg också. Får vi se om det finns någon biljettmaskin i Knivsta där vi kan köpa vår bussbiljett. Eller om vi behöver köpa dem i appen. Nu har vi kommit till Knivsta. Och vårt Mälartåg kom in lite tidigt. Så nu har vi kanske ungefär en halvtimme att spendera i Knivsta centrum. Här tror vi dock att vi har hittat en 75 minuters biljett. Ett barn kostar 27 kronor. Ja, vi tar och väntar här inne medans bussen ska komma, och den ska gå om 22 minuter. Ja, vi är nu
huset här och väntat och vi ska åka buss 102 till Knivsta kyrka. Och sen hur vi ska ta oss därifrån, det vet jag inte. Men buss 102 är här om en kvart. Den är lite försenad. Så, nu ska vi köpa vår biljett för bussen här till Knivsta kyrka. Vi betalar med betalkort och sen ska vi ta buss 102 till Knivsta kyrka. Så, nu har vi betalat och nu ska vi få våra biljetter. Det är som SL-kort fast du har inget. Sen 75 minuter. Sen rabatterat så. Den här maskinen är inte så snäll mot Robins kort. Där vi stått här och försökt och bussen kommer om 2 minuter. Men nu är köpet godkänt. Så nu har vi vår biljett. Ska vi springa till bussen. Så nu är buss 102. Nu åker Knivsta här och vi bara åker till Knivsta kyrka. Så där, nu är vi framme i Knivsta kyrka. Så nu har vi kommit till Knivsta kyrka med hjälp av pendeltåg till Stockholm City, Mälartåg till Knivsta och sen 102. Så nu har vi kommit fram till Knivsta kyrka. Och ja, vad tyckte du om vår resa? Vi åkte ju Mälartåg, men vi två åt Mälartåg tillsammans förut, så det var väl. Ja, det var i alla fall ganska roligt, eller ganska nice med Mälartåget. Det var men lite stressigt på stationen kanske. Ja, men det var det enda fast. Ja, tack till Ogges kollektivtrafik för att du tog oss ut till en random åker i Knivsta. Nu ska vi gå ta en titt på kyrkan innan den här bussen åker tillbaka in mot Uppsala. Så tack för att ni tittade, ha det så bra och hej då.